det grep oss mycket, hans död. Jag hade ställt stora förhoppningar på det som hände i Amerika med Martin Luther King i spetsen. Han skulle ha stått i predikstolen där. Och jag tänkte vi måste i samband med mötet göra något riktigt bra. En värdig symbol. Ett livets träd i form av ett dubbelkors. Och där man kan tända ljus och be förbönen för världen och för freden och för allt detta. Så blev det. Och så fick vi då i samband med det här Eurovisionen och den stora gudstjänsten så hade vi en ljusställningsceremoni och invigning av trädet. Och där kom det skäggiga, stiliga patriarker och småbarn och gamla tanter och frikyrkapastorer etc. och tände. Och det här gick ut. Och jag förstod att vi kunde inte ha fått en bättre start. Och så började spridningen. Det hade spridits över hela Norden. Det spred sig i Europa. Nu tänds det miljoner och åter miljoner böneljus. Och när jag tänker på det blir jag riktigt lycklig.